Jag heter Silvana Sofkova Hashemi och jag är docent i utbildningsvetenskap vid Göteborgs universitet, institutionen för didaktik och pedagogiskt arbete. Jag är då i grunden datalingvist och forskare i språkteknologi med en förkärlek för literacy, multimodalitet och skriftspråkande. Numera är jag docent, så att jag har drivit en del projekt där vi tittade både på elevers kommunikation i sociala medier men också etablering av olika typer av digitala resurser i undervisningen. Jag har haft ett EU-finansierat projekt där vi samarbetat med både lärare, rektorer och forskare både i Sverige, Danmark och Norge. Där har vi bland annat tagit fram lite modeller för hur man kan implementera teknologin i undervisningen. I min forskningskarriär så har jag börjat väldigt mycket att titta på elevernas världar, textvärldar framför allt. Numera så jobbar jag väldigt mycket nära lärare utifrån deras frågor. Och att vi tittar på till exempel hur man bedömer sådana typer av texter. Och vad jag ser där det är att man behöver utveckla både praktik, undervisning, men också att man behöver utveckla ett slags professionellt språk, hur man till exempel jobbar med de här texterna. Alltså i skolan har både elever och lärare tillgång till olika typer av uttrycksformer. Och då är det angeläget att man också ger kredit för de här uttrycksmöjligheterna för eleverna. För oftast hamnar det på att man ändå som pedagog så småningom bedömer det som eleverna har gjort i skriften eller när de har berättat eller så. Men man tittar inte så mycket på vad som sägs i bilden eller vad som sägs i filmen som de har skapat. Ofta så tänker man att man implementerar verktygen, alltså hårdvaran, och allt annat ligger på läraren. Så att stödja lärarens arbete, det är där jag tycker att jag kan bidra. Det här med digitalisering, det blir en väldigt komplex fråga. Det är inte bara det här att du får in verktygen, du använder vissa typer av verktyg och appar. Du behöver också komma underfund med hur det ska tillämpas i undervisningen, vilka elever som gynnas av detta eller inte. Man behöver inte göra på samma sätt för alla elever. Men också de organisatoriska aspekterna spelar roll. Att det handlar också om hur jag bäddar för tekniken i klassrummet. Om till exempel eleven har en egen konto på dator, då blir det ett naturligt verktyg för eleven. Man behöver utveckla ett professionellt förhållningssätt och man behöver stödja lärare att utveckla ett språk i detta och att titta på vad är den legitima kunskapen som jag behöver jobba med i mitt ämne.